Och då var ju ungdomsmodet på det här sättet. Ej, du skojar. Jag önskar att jag skojar. Om det finns en röd tråd så fastnar jag för bilar som har någon slags egen identitet. Ja, vi har ju tidigare sett Marks härliga duettambulans och hans värsta köp någonsin, en Amazon Sport, en Racer Anglia, en Cortina GT och mycket, mycket mer. Jag fick ju tag på den här innan de rusade iväg i pris. Och idag vet jag att han har någonting annat udda att bjuda på. Har du en Anglia till? Ja, det här är den första. Den första bilen jag köpte själv. Jag hade ju fått en Morris när jag var 13. Sen så blev den här till salu i grannbyn då när jag var 15. Så då blev det ju till att sommarjobba järnet då liksom. Och så kunde jag köpa loss den här från första ägaren. Och jag var ju 15 då och mina jämnåriga de ville ju ha en Peugeot GTI eller en Golf GTI. Så jag var ju super ute verkligen. Men jag tänkte ju på den här som en veteranbil. Jag ville ju ha en sån här så att jag köpte den ju. Den här är ju superoriginal. Den har alltså idag har nu förflyttat sig. Den har gått 7000 mil men den har ju förflyttat sig 1 mil ifrån där den såldes ny på Grönlunds Ford i Leksand. Det här var ju bland de första som kom ut så att den här det är 60ans årsmodell som kom ut hösten 59. Och då hade ju Ford Anglia släppt en helt ny modell. Tidigare så var de små bulliga köttbullar med en sidventilsmotor som inte var speciellt spännande på något sätt då. Och så kom den här toppventilaren, kunde varva det som tusan och mätaren gick ju bara till 120 men de gjorde ju mätaren ut åtminstone. De sålde väldigt bra, det var en billig bil. Och jag har alltid velat haft den, så farsan säger att jag snackade om den när jag var 4 år. Och när jag då köpte den här, det vi gjorde var att vi fick fälgarna blästrade så lackade vi upp dem i samma färg som taket då. Och de här deluxe-modellerna kunde man få med den här kromlisten och en annan färg på taket då. Så det är uppenbarligen någon som har gjort det. Den här heter Shark Blue och den här heter Pompadour Blue. Så de försökte ju sälja in de här bilarna lite extra då i början. Det var ju skulle vara lite flådigare då. Sen så fick vi också vita däcksidor monterade på, det är lösa vita däcksidor visserligen. Men de fick vi på då. Och så hann jag visa upp den för första ägaren på det sättet då. Sen gick han iväg och dog. Inte så knappt halvår därefter. Men han hann ju se att den hade hamnat i goda händer och han hade ju putsat på den här rätt mycket, den farbrorn. Det tillbehöret som sitter längst bak, det var det vi hittade på en skrot i Danmark när jag var 4 år gammal. Det existerade i Sverige där man kunde köpa till det. Det var inte vanligt men det var inte superovanligt. Att man då kunde sätta reservhjulet på utsidan bak för att få lite mera utrymme i bagageutrymmet. Och då finns det då förlängningsjärn som har Ford stämpel, så det här är ett originaltillbehör. Som flyttar ut stötfångaren hit. Så fanns det de här kåporna som döljer det. Och så är en låda här som håller i reservhjulet. Det roliga är att reservhjulet står då i samma vinkel som det underliga taket. Man kan säga på vissa sätt att den är föregångaren till Ford Ka. För att den har en väldigt, väldigt genomarbetad design. Så du har en romboid form på handskfacksluckan som går igen då när pedalerna står bredvid varandra. Så gör de samma form. Hastighetsmätarna har samma form. Blinkersarna fram har ju den här triangeln som förekommer här också. Och det här är nästan en romboid form. Här har du en triangel igen. Så att den är väldigt, väldigt genomarbetad designmässigt. Sen har man ju såna roliga grejer som en sån här duffelform här. Som det står hood på. Här öppnar man huvudet. Och när värmereglagen står bredvid varandra så har de exakt samma form. Mycket sånt där. Och modellen kallas för Ford 105E. Det är den officiella beteckningen på den här modellen. Och då har man alltså låtit hastighetsmätaren gå förbi just 105. Inte 100 utan 105 står det. Det är som en lekfullhet som jag gillar väldigt mycket. Hur ofta använder du den här då? Den här har inte jag startat sedan jag var 22. Har du inte startat den? Det är synd och skam. Ja, alltså det där är svårt att förklara egentligen. Bilar har ju passerat genom mitt liv med en sån hastighet så att vissa har glömts bort nästan. Men i det här fallet så tror jag det handlar om att jag vågar liksom inte använda den här så mycket. Den har varit rätt speciell för mig. Det var den här bilen som fick mig att börja sommarjobba och den första drömmen jag förverkligade för
för egen hand. Sådär. Men hade du fler bilar också eller? Ja, någon mer finns det väl. Men du, här står ju en P1800. Ja, det stämmer. Och det är en rätt frisk kaross det här. Det här var en kille i södra Sverige som var 16 år. Han hade bestämt sig för att hans första bil skulle vara en P1800 och han skulle bygga den på sitt sätt. Så efter skolan på dagarna så jobbade han på posten. Så gnetade han på där. Och så berättade hans mamma att en dag så svängde in en Mercedes på gården med en trailer med en röd P1800 på. Och den såg bra ut. Det var inget skrot han släppade hem, säger hon. När damens garage då blev traktens tillhåll för ungdomarna, då började bygga om den här bilen. Det här var en körsbärsröd 63, man kallar den för en sen Jensen då, när svenska Volvo tog hem produktionen ifrån Jensen-fabriken. Där de tidigare byggdes då. Och då var ju ungdomsmodet på det här sättet. Ej, du skojar. Jag önskar att jag skojar. Men Jesus. Det här är ju en ikon i svensk industrihistoria. Det är ju något av det vackraste som svensk industri har skapat någonsin, tycker jag. Och här har de bara så här borrat hål rakt igenom den här fantastiska panelen. Och gjort knappstoppad vinyl överallt ihop. Vad är det här för mätare han har satt här? Det är en barometer bland annat. För att kunna hålla koll på vädret, du vet. Ja, precis. Det är säkert jätteviktigt. Men alltså... Kolla takkonsolen. Den är helt galen. Vad har han satt i taket för någonting? Ja, bland annat så finns det hörlursingångar för att kunna ha headset på sig då, när man åker. Kontroller för en stereo som fanns här en gång i tiden. Säga vad man vill om killen, men han var ju tidigt ute med bilstereobygge. Det är tweeters som hänger ifrån taket i det som har varit baksäte. Så är det en bar i mitten av ryggstödet. Och sen så är det stora bashögtalare där ryggstöden har funnits tidigare. Är det här en bar? Ja, där har det varit belysning och det finns knappar som det står perkulator på. Så han har haft en kaffebryggare här inne någonstans och en vattentank tror jag som man kunde då dosera någon vätska med. Den luktar ju inte direkt rosor invändigt, det ska man ju ha klart för sig. Den luktar inte hallon, nej. Han byggde när han var 17 år. Han köpte den när han var 16 om jag är rätt underrättad. Byggde medan han var 17 och använde den mellan 18 och 20-21 någonting års ålder. Sen rullades den in i en lada. Ja, det är ett tidsdokument, verkligen. Och så har den hijackers bak, så att man kunde hissa upp den med tryckluft och få lite mer stuk på den. Vad är det här för att? Det är typ 10 tum. Ja, precis. Och då ska allting vara schysst i framvagnen om man ska orka vrida runt den där kringlan. Men så kolla dörrsidorna, vet du. Ja, här var det en röd lurvig grej tidigare då, som jag nyss har tagit bort. Har du försökt prata med den här killen? Nej, alltså han blev en väldigt upptagen affärsman. Han hade Mercedes och Hummer och andra bilar på slutet. Och hade inte tid för sin P1800 på många, många år. Sen har han tyvärr drabbats av sjukdom och gått bort. Jag köpte bilen av hans mor som var 89 år då. Och hon ska vara 91, 92 nu tror jag. Väldigt trevlig kvinna. Så skrev jag en artikel om den här bilen och fick den publicerad i en biltidning. Då, och så fick hon se det där. Och hon tyckte det var väldigt fint då, att få det efter hans död. Då, att någon skrev om hans bil som var jätteviktig för honom under en period i livet. Han byggde den här i 2 versioner. Den fick en svart lack. Och så fick den eldsflammor. Så hade den sidepipes. Då hade den fortfarande dörrhandtagen kvar här. Kromlister här. Kanske den hade de här som man kallar för hockey sticks. En speciell kromlist på sidan. Så att jag slipade av lite här och tog fram de där flammorna igen. Bara för att se hur de såg ut. Nej. Så där är del av den första lacken då. Senare lackade han över den svart igen och då blev det svart över kromlisterna runt rutan och sådär. Så jag fick ju skrapa fram dem då. Om du ser de här listerna runt den här, runt rutan fram och bak. De här speciella på de här tidiga P1800. Senare blev det enklare aluminiumlister. De här fick jag skrapa fram. Tyvärr så, han har ju slipat med någon slippapper här för att få färgen att fästa. Så det är mycket som är förstört på det sättet då. Men grejen är att han hade ingen svets den här killen. Han har ju inte svetsat på någonting på karossen. Det han har gjort är att han har plastat på en
spoiler fram och en sån här ankstjärt bak. Men det blev ju aldrig någon skyport till exempel. Det var ju ofta att såg man ut en lucka i taket och satt i en speciell glastakbit där som kallades för skyport. Men han har inte gjort någon stor åverkan på karossen som sådan. Så allt det går ju att ta bort om man vill. Ja, vad ska du göra med den här? Ja, jag vet inte. Alltså, jag älskar den här designen som Pelle Pettersson gjorde när han var 19 år. Och som liksom gick igenom av mer eller mindre av misstag. Blev antagen av Volvo. De är så fina, original. Och den här är ju så speciell som det tidsdokumenten är med Krager-fälgar och du vet flammor. Och den har ju målade innerskärmar. Liksom. Det är ju rött och gult och bromsrummorna är målade och bensintanken är knallgul och allt som var 75-76 liksom. Men vad är det för hål på sidan här då? Det som ser ut som luckor, det är någon dekal som han haft på den. Som han helt sonika har duschat över med färg andra gången han lackade om bilen. För då skulle det tydligen gå undan. Då lackar man över ett klistermärke också. Och här har han byggt några specialbaklysen då? Ja, och originalen de finns ju kvar. De hade han satt fast på insidan då, så de kunde lysa ut genom de här rören. Som faktiskt är såna här gråa avloppsrör. Och plastat fast. Så det spelade ju inte så stor roll hur han kom dit. Han hade sina mål klart för sig och han var ju inte rädd för att bara ta avloppsrör om det var det gällde liksom. Bara han kom framåt. Här har vi en ankstjärt, ja. Plastad på plats. Den är lätt asymmetrisk. Och sprucken här. Jag vet inte vad han har använt för material för att göra formen då innan han plastar på ett lager plast. Den är på väg att ta isär sig själv. Sen är det ju superfin i skuffen. Det är ju körsbärsröd. Nu ligger det ju prylar där som jag fick med till den här bilen. Men det är ju körsbärsröd i skuffen och i dörrarna. Och under huven så hade han istället så penslat vit färg då. För det skulle vara vitt under huven på den tiden. Enligt vissa då. Men ska du ha den i det här Batmobil-stuket då? Det vore ju kul att komma in med den i det här skicket på någon bilträff och se vad som händer bara med folk. Man ser ju inte en P1800 i det här skicket längre. De är ju antingen hyfsade eller överrenoverade. Och sen har vi kollat lite grann på baksidan av den här spoilern som är fram. Och då finns det spår efter 2 andra spoilers under den där. Så att han har byggt på. Han har gjort en, så har han gjort en större. Och sen så sista versionen så lackade han över flammorna och allt blev svart på bilen. Och då har han nog gjort en större spoiler igen, tror jag. Ja. Skaparglädjen var stor. Men det finns en P1800 till. En till? Ja, som är... Och då är nog den här den finaste, tror jag, dessvärre. Så att vi kan ju gå och titta på. Den är väldigt speciell. Vi kollar. Wow! Härliga lysen fram. Ja, det är en rätt galen grej. Den har alltså blivit modifierad då någon gång när de inte var värd så mycket. De har tagit bort dropplistorna så taket ser liksom lite halt ut. Så de ju moldat in såna här grejer då, som det kallas när man spacklar in det. Grillsargen, lyktsargen, den här grejen hade ju andra blinkersar original. Det här är ju en eftermarknadsgrej som liknar Cadillac 59s bakljus. Fast gjutna i gult då. Var har du hittat den här någonstans? Jaha, när jag hade köpt P1800 nummer 1 så är det en kompis som skrivit till mig och mer eller mindre retar mig för att nu har det dykt upp en lika gräslig bil då, som han uttryckte det. I Borlänge som är ganska nära här. Så han sa, ska du inte köpa den också? Du måste ju ha 2. Ja, så då åkte jag och tittade på den där. Och kom hem med en till. Inte riktigt planerat. Det här är ju ingenting man renoverar till originalskick, utan den här har varit med om för mycket bara. Strukturellt sett så är den ju inte bortom räddning, men för att komplettera upp en bil med alla små detaljer som har gått förlorade så skulle den bli för dyr för att kunna säljas då för något vettigt pris igen. Så att den här ska nog vara en ganska skrovlig, nästan som ett litet monster. Men den fungerar. Alltså den här kan man starta. Den har också Cadillacs bakljus där bak. Den är ju extravagant. Den ser ju lite vulgär ut. Sådär. Det är väldigt mycket spackel på den här. Så grejen är att de som modifierar den här, de spacklade upp den och lackerade upp den i en sån här ljust gråblå originalfärg som den här hade 1966 när den var ny. Och då såg den ju himla bra ut.
Sen byter en ägare och ett ovanlig man som heter Tobias och bor i en gammal brandstation. Han köper den här för att ha den som vinterbil. Jo, det är sant. Och då kostar den ändå en del pengar. Den kostar över 40 000 då. Och jag vet inte riktigt när det här var. Och sen kör han den ur och skur och allt det här spacklet det lyfter ju liksom. För det var den ju aldrig, den var ju inte i ordning gjord för att klara vad som helst. Uppenbarligen. Så lacken spricker upp över hela bilen. För det var ju ett fuskjobb från början. Så det Tobias gör då det är att han rollar över den med mattsvart. För det tyckte han att så skulle det vara enligt honom. Och så körde han den tills den rostade så mycket så att bakaxeln liksom sitter mer eller mindre lös. Sen så började han en grej med att göra ordning instrumentbrädan då som han ville ha den. Vilket betydde att han tog isär varenda instrument. Väldigt envis människa den här. Han tar isär varenda instrument och så målar han upp det gult med glitter i, flake alltså. Och så sätter han ihop instrumenten igen. Någonstans där så tar andra intressen över. Så att ingen sladd satt ju i någonting under instrumentbrädan när jag köpte bilen. Så vi kunde kabla igång den här med liksom sladdar och klämmor och sådär. Och så kunde vi köra upp den på en trailer och så tog jag hem den i det skicket. Nu kan man faktiskt starta den invändigt. Men även här så är det andra bilar som har fått gå före. Men jag har kört in den här på en bilträff. Och det var faktiskt en man då som blev upprörd över att jag tog dit den överhuvudtaget. Och han sa, vad fan har de här att göra? Så det är känsliga grejer. Nu ska jag starta den här, jag tänkt. Den här behöver chokas lite grann nu. Jag måste ner under huven för att ställa på choken lite grann. Jag vet en som skulle gilla den här bilen. Ja, snackar vi om samma person? Jag tror det. Så nu sitter det temporärt, permanent förmodligen. Herr Volvrod. Jo, Kenneth har varit här och sett den här redan. Slickade sig om läpparna. Det är mitt lilla monster. Vad ska du göra med den här? Här ska svetsa i ordning det strukturella på den. Sen så de aluminiumfälgar, de mags som sitter på duetten, de kommer från den här bilen egentligen. Så att jag måste hitta på någonting roligare till den här, för nu sitter originalhjul på den här. Och det passar ju inte alls stilen. Men först och främst så ska den ut på gatan igen. Här har varit någon mästermekaniker i farten. En P1800 sammansatt av skrot. Underlig grej. Jag har några dubbelförgasare som skulle passa bra på den här bilen. Det är en bra start. Sen har den overdriven kvar också, så att den har den här 50 växeln som kan vara väldigt dyr att få tag på annars. Och så taggtråd runt nummerplåten. Ja, eller hur? Det är ju en klassiker. Ja, den här satt i taket, precis som på den andra P1800 så satt det dubbla backspeglar då, en på instrumentbrädan och en som hängde från taket. Så satt den här som lite extra innebelysning. Och så hängde den här lilla damen ifrån backspegeln. Så han skriver någonting på solskydden här. Standard. Standard på den ena och modified på den andra. Det konstiga är att bilen är väldigt rostig i trösklar och runt bakaxeln. Men jag har inte hittat något hål här inne nu. Utan här är det rätt klang på allting. Det är frisk plåt i skuffen. Vad är målet med alla dina bilar nu då? Du pysslar och sen... Jag har inte haft något mål tidigare. Jag ska sälja av några av dem faktiskt. Cortinan blir kvar definitivt. Duetten borde jag spara för den är en jättebra arbetsbil. Men hälften av dem ska bort nu. Och det har lite att göra med att jag vill koncentrera mig. Jag vill få i ordning det jag har. Mm. Och sålla bort det jag inte hinner med. Sådär. Inom överskådlig framtid. Förenkla livet lite grann. Och du har en härlig blandning. Ja, tack. Ja. Men just de här P1800, i det skicket har jag aldrig sett dem. Nej. Och då menar jag inte bara att de är nedslitna utan de är lite annorlunda kan man säga. Det kan man ju lugnt säga. Nej, vad fantastiskt att få se. Tusen tack för att du har tagit dig tid. Vi får se på återseende. Ja, Vi hörs. det gör vi. Hej på dig. Jättebra. Tack så mycket.